Tjenare och välkommen till den här nya videon. Jag hoppas du är lika taggad som mig. Är du helt ny på den här kanalen, glöm inte att trycka på prenumerationsknappen för att inte missa några av mina videos. Och för att ge mig support, vilket är jätteviktigt. Tack så mycket. Okej, dagens video och det som titeln lider, det är dags för en tjej challenge. Vad säger jag? Vad heter det? Ugly to Beauty Challenge. Och den här videon gör jag tillsammans med en annan youtuber. Oh my god, ja! Vi ska göra en video tillsammans med, nu ska vi se om jag uttalar det, Pixel Peach, och hon är länkad i beskrivningen. Hon och jag har gjort en full gubbe till var och en. Och ja, vi ska omvandla det från full till fin. Och det är utmaningen. Hon kommer använda custom content och inte jag. Så ni vet varför det är så stor skillnad mellan våra gubbar. Men jag känner att jag vill använda bara spelet. Men nog om det. Jag är super taggad, hypad eller vad man ska säga. För att se vem den här gubben är. Och med namnet så avslöjar hon att det är en kille, eller en tjej, alltså snälla controlation. Angela Crown heter den här gubben och det här ska bli superspännande. Superspännande. Oh my god, det här påminner mig om den här programmet. Jag tror den heter Masked, Sing Masked eller något sånt. Ett program där man sjunger men man ser inte vem sångaren är och de har så här olika masker. Det här ger mig sådana vibbar. Och som programmet de säger, av med masken. 3, 2, 1, kör! Oh my god. Hörni. Jesus Christ. Då tar vi bild på den där fejsan. Oh my god, jag vet inte hur jag ska göra det här. Och förresten, jag gjorde ju också en gubbe till henne och den är också länkad i beskrivningen, hennes video där hon gör min. Oh my god, mamma, you are beautiful in your way. Det här blir spännande. Jag tänker att vi kanske inte ska ändra så mycket på kurvorna så där, eftersom att det är inget fel att ha lite kurvor. Däremot kan vi ge henne lite bröstlyft för att det är jobbigt och stora bröst är tunga, så vi kan väl justera dem lite. Hon går igenom en liten operation. Och ja, vi kan förminska rumpan lite för att hallå. Men jag tänker att vi ska köra med de här kurvorna. Eller ska vi ta in lite till? Vi kan ta in... Nej, vi behåller kurvor. Hallå! Vi behåller kurvan. Och jag tror det här blir bra. Ja, så ja. Det här är bröstlyft. Så ja! Till hennes ansikte. Snälla någon. Gud hjälp mig. Och ja, det här ska bli kul att göra. Liksom. Fast, ja. Damn, girl! Du vet hur man ska utmana mig. Det här blir kul. Det här blir kul. Och blir jag nöjd med den här gubben så tänker jag faktiskt att jag eventuellt ska använda den här gubben till en ny serie på den här kanalen. Förresten, om vi ska prata om serier. Herregud, hörni. Jag har hittat mina gubbar från Star Wars-serien. Oh my god. Jag har hittat från Ecolife. Oh my god, det innebär att de serierna kommer ni börja se igen på den här kanalen. Jag har ju jag hade avslutat dem, eller jag avbröt dem för att det vart strul med datorn och allting. Men jag hittade faktiskt en sparfil. Inte precis där jag slutade tyvärr, men vi gör vad vi kan med de filerna. Och jag hittade gubbarna. Och för säkerhets skull la jag upp dem i min galleri så alla nu i hela världen kan se dem. Så skulle ni vilja ha de gubbarna så är det bara att söka Natish 94 i The Sims Gallery, alltså i den här grisamojsen. Okej, tillbaks till det här. Så jag är extremt taggad, jag vill bara nämna det. Jag är så himla taggad för att jag har liksom
verkligen saknat mina gubbar, verkligen. Och ja, det är inte detsamma när man inte kan avsluta gubbarna. Ni kanske tycker att det känns jätteweird att jag liksom har massor serier i kanalen och inte... Förlåt, jag måste göra det flinskallig så att jag ser din profil. Nej, men ni måste väl tycka väl att det kanske känns konstigt att jag har serier som jag inte ens lägger ut. Men nu, mina vänner, har jag fixat så att vi kan... vad heter det? Börja ha den. Oh my god, alltså jag vet inte hur jag ska fixa hennes läpp. Hon ler i alla fall. Oh my god. Hur gör man det här? Vänta. Nej, men det var det jag ville säga med serierna. Så jag är extremt taggad. Så småningom kommer ni börja se andra serier på den här kanalen. Förutom Black Widow Challenge. Vi kommer se... vad heter det? Eco Life igen. Och vi kommer se Star Wars. Vilket känns amazing. Amazing. Oj. Jag ska göra dig finare, inte fulare. Oh my god. Oh my god. Jesus Christ, help me. Nej, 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 nej. Oh my god. Vänta. Andas. Det här kommer bli lite svår. Alltså, hon har en svår näsa och... vad heter det? Jobba med. Alltså jag börjar känna att det här är inte alls så lätt som jag trodde. Eller jag trodde inte att det skulle vara så pass lätt. Men snälla, hon gjorde en svår gubbe. Och det roliga är att hon sa till mig att hon tyckte att hon gjorde inte en så svår gubbe. Jag för mig att hon sa det. Oh my god, vi gör så... Dina ögon kan... Nej. Jo, pop. Oh my god. Vad tycker ni hittills? Jag blir så där. Oh my god, snälla. Näsan. Näsan är... Den blir... den blir lite svårare att göra. Vi gör så. Okej, Angela Crown. You are a special girl. En väldigt speciell. En väldigt speciell tjej. Som... jag vet inte, det känns som att hon börjar se fin ut. Eller är det jag som typ lurar mig själv? Kan det vara så att jag lurar mig själv? Det intressanta var att när jag gjorde den här gubben till henne så tyckte jag faktiskt att The Sim hade inte så många möjligheter att dra på. Jag hade för mig att det var mycket mer Prince & Moise att dra på. Nu ska vi se här. Åh nej, jag tror jag ska ta ner munnen mer. Åh, hon börjar se normal ut. Tror jag. Oh my god. Näsan kommer inte vara lätt. Alltså, jag vet inte hur jag ska fixa den. Det går ju inte att dra mer. Jag skulle vilja dra näsborrarna högre upp. Men... ja. Oh ja, men hörni, vad tycker ni? Jag tror hon ser fin ut. I think so. Eller? Ja, eller? Det var svårt att avgöra. Vi kan ändra på ögonbrynen för att... Ja. Det enda vi inte fick ändra på var hudfärg och... ögonfärgen, så de skulle vi behålla, resten kunde vi ändra på. Så hon får vara blåögd. Men alltså hörni, vad tycker ni? Ja, jag börjar känna att det här, att hon börjar se fin ut faktiskt. Så gott det går. Däremot är jag inte nöjd med hennes näsa. Hennes näsa känner jag att det ser för jäkligt ut. Men alltså hörni.
Vad tycker ni? Alltså jag börjar bli nöjd. Jag börjar bli nöjd och det här känns sjukt. För jag trodde inte det skulle bli så här lätt. Det var inte lätt, men ni förstår väl vad jag menar. Okej, nu ska vi leta efter en frisyr till henne. Och jag tror hon skulle passa med kort hår. Och varför ska vi ha bara tjejer? Hallå, vi kan använda killfrisyr med. Liksom, voila. Nej, men wow, det är frisyrer som jag inte... Oh, den här var cool. Oh my god, vänta. Okej, kan vi ta ner dina ögon lite? Åh nej, vad gjorde jag? Tillbaks. Jag trodde man kunde ta ner hennes ögon lite. Okej, det gick inte. Men alltså hörni. Jag tycker hon är fin. Eller? Eller är förnekelse kanske? Nej, nu känner jag att jag nu börjar förstöra gubben igen. Vad gör jag? Gå tillbaks. Nej, det går så. Nej, så. Nu börjar hennes näsa se väldigt... Nej, usch. Vad gör jag nu? Snälla, vad... Nu har jag förstört. Ja, jag förstörde dig, gumman. Jag förstörde. Åh, oh, där fick vi en större, finare näsa. Okej. Det här var inte så lätt. Okej, vi gör så här. Jag har inte sett vissa frisyrer. Det kan ju vara så att det här är från den här lantlivet och jag har liksom inte spelat den. Kolla henne. Ska vi göra så? Oh my god. Hörni. Jag var nöjd förut. Jag vet inte varför jag började dra massa grejer. Jag ångrar det här så mycket. Hon har en sån stor panna. Kan man typ ändra pannan? Hallå? Jag vill inte ha panna. Oh my god. Jag var typ nöjd med gubben. Jag fattar inte vad jag höll på med. Nu har hon en sån här avlång. Oh my god alltså. Och det värsta är att du kan inte bara göra om och göra rätt. Utan jag måste fixa den här gubben. Nej. A few moments later. Oh my god, vilket sätt. Den här frisyren var finare. För det här liksom täcker hennes stora panna. Så vi får typ köra med sån här frisyrer. Den här. Vänta lite hörni. Det här. Fast den här var också fin på henne. Alltså, wow, den här har jag sett innan. Nej, jag tror jag ska ta den andra. Nu ska vi se, vilken var det jag tog? Bra där! Mitt minne är verkligen kort. Den här kanske... Nej! No. Den här skulle... Oh my god. Alltså det är någonting med hennes face som jag inte gillar. Och det är typ ögonen. Alltså... Hallå, varför gjorde du den så svår för mig? Varför? Oh my god. Ta ner näsan mer då. Upp med läpparna. Oh my god. Okej, nu känns det igen bra. Okej, men hallå, vart... Nej, vänta, vad hade jag för grejer här? Jag hittade en fin frisyr och sen tappade jag bort den igen. Snäll. Hallå. Här är den. Den här, alltså visst passade henne. Hon ser faktiskt fin ut.
Så vi behåller den här frisyren och vi kan ändra på hårfärg liksom. Oh my god. Oh my god. Vad synd att det inte finns hår som man kan göra slingor till. Typ så här. Fast nu ser hon bara gammal ut. Fast det är också fint. Vänta lite. Hörni, hörni. Jag börjar känna mig nöjd. Och sen är det bara att fixa kläder till henne. Det är nu man ska egentligen ha custom content för att ge värsta frisyr och eller värsta smink och där. Men hallå, vem säger att man inte kan använda bara The Sims-spelet? Det går, voila, look at this, beautiful, beautiful. Alltså hallå. Och jag är inte den som använder så mycket smink till mina gubbar, jag vet inte varför. Oh my god, vänta. Hon ser fin ut. Jag klarar den här utmaningen. Eller vad tycker ni? Skriv i kommentarsfältet. Alltså, vad är det här? Mamma, you're looking beautiful. Nu ska jag bara hitta kläder. Och sen är det slut. Jag vet inte om man ska... Vad heter det? Jag vet inte om man ska... Nu tappar jag bort mig. Jag tappar bort mig. Om man skulle göra alla de här kläderna. Det pratar vi aldrig om. Så jag gör väl... Oh my god, kolla. Alltså snälla, hon ser ju vacker ut. Oh my god. Kolla, man säger att man inte kan ha de här fina kurvorna. Den här utmaningen gillar jag faktiskt. Väldigt, väldigt mycket. Oh my god. Jag säger mycket oh my god. Men det här var faktiskt snyggt. Oh shit. Vad synd att vi inte gjorde det här till Halloween. Det skulle vara riktigt awesome att ha den här gubben till Halloween. Ja, det. Ska vi se här. Nej, det är för fancy. Oh my god, vad tycker ni? Jag tycker faktiskt hon var snygg. Snygg. Hon kanske kan ha någon piercing. Oh my god. Hallå. Nej, när hon höjer ögonbrynen så här ser det fult ut. Vänta. Ta bort. Näsring. Nej, inte den. Den ser usch. Den då? Hallå. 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 Jag börjar gilla henne. Oh my god. Hörni. Alltså vänta lite. Kolla på henne. Alltså hallå. Det här var roligt. A few moments later. Det här är Angela Crown och jag tror jag är klar. Vad tycker ni hörni? Jag tycker hon var beautiful. Så Angela Crown är anständig. Hon är konstälskare och är äventyrlig. Hon, vad finns det här? Hon gillar inte aktiviteter. Alltså hobby och färdigheter. Hon tycker om musik och hon gillar färg. Wow! Hon är komorbiturist och gillar hemmaplan. Så var det med det. Så här ser min gubbe ut. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att trycka på tumme upp-knappen och prenumerationsknappen. Och glöm inte heller att kolla in hennes kanal som är länkad i beskrivningen. Så... ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då. Bye!